Strax har han samlat alla artefakterna. Och han gav sig av för att jaga lite vargar och grisar. Han tyckte om att jaga faktiskt. Det fanns någonting rätt så trevligt med det. Jag menar bara slå ihjäl ett försvarslöst djur. Han har gjort det lite tidigare. Han hade faktiskt använt yxan till det. Inte mycket annat dock. Jag glömmer att jag har charge hela tiden. Eller förlåt, Skrygelknark glömmer att han har charge. Men det är för att det är nytt. Slå ner den där, så. Skrygelknark reste genom landet. Han hade sett Trogs förut, men nu var det en all out invasion. Han brydde sig inte så mycket om de andra dvärgarnas säkerhet, men han ville ju ändå hjälpa liksom. Han kände att det hör ju till. Det hör till Alliance och hör till liksom ära, hjältedåd, godhet och sånt. Det hör till rollen. Jag kör på det. Han var inte den som var den. Han skulle inte tacka nej för de flesta uppdrag. Visst, det fanns väl en del uppdrag, typ tvätta sig med tvål, som han kanske gärna undvek. Men var bara priset rätt eller belöningen stor, så var han beredd på att ta emot det mesta. Och ja, det var ett sexskämt. Vi går vidare. Skrugelknak började slå ihjäl dessa vedervärdiga, skabbiga vargarna. Han trivdes i deras närhet. Han plockade på sig deras rafsiga hud. Han kände sig som hemma. Det var han ju faktiskt också. Det här var hans hemland trots allt. Ironiskt. Mycket ironiskt. Nu ska vi se. Skrugelknak, din goe celle. Vad har du att erbjuda som ingen annan har? Tänkte han för sig själv. Inte särskilt mycket, men jag har min styrka. Har min karisma. Det sista var förstås inte sant. Men Skrugelknak brydde sig inte. Ljög han för sig själv så visste han ju i alla fall att det var en lögn. Strax. Han har samlat hälften av varghetsen. Han behövde mer. Hans blodslusta. Det var inte riktigt blodslusta. Han trövdes mot döda. Det var det. Han har hört legender om orker och troll och liknande. Han hoppades få se såna snart i de snara framtider. Kanske slå in skallen på någon. Det hade ju varit trevligt som omväxling. Slippa hälsa och vara döda istället. Det är lite enkelt, tyckte Skrugelknak. Det trivdes han med. Det tyckte han om. Nästa Ragged Wolf. Ragged Wolf. Nästa Ragged Wolf kom emot honom. Han behövde bara... Oj, han insåg nu att han hade alla pälsar. Så han sket ur skinnan och bara drog från liket. Dödad helt i onödan. Han skulle ge sig på grisarna istället. Ja, Small Cragbore. Han hade levt på sånt här kött i några år. Han tyckte det var rätt gott, men... Jag vet inte, han hade tappat lusten för det. Dock så plockade han fortfarande lite svulstigt kött. Ofta inte fick en hansch av dem. Dumheter. Skrugelknak klagade på sig själv i en helt annan röst än han brukar ha. Han högg ner en smal kragbor och fick äntligen... Nej. Där blåste det. Och fick inget kött. Den var tydligen helt ihålig, den grisen. Skrugelknak var lite konfunderad men bestämde sig för att ingen mening funderar på det, för det trivs inte med. Så han brydde sig inte. Ännu en smal kragbor högg han ner. Strax, så där ja. Fick äntligen en hansch. Snart var han på väg igen, letandes efter den sista gris. Han hittade svinet. Stapeterade han runt som om den ägde stället. Han skulle lära den en jävla läxa. Och den dog. Den dog så hårt så att den sprängdes. Så han fick ingen hansch från den. Han kände sig dock rätt mäktig. Döda grisar, vargar och trogs. Det blev bättre och bättre, tänkte han. Och så dödade han det där kattdjuret som han inte har en aning om vad det var och som var helt tomt. Men. Han hoppades på att få döda mycket. Andra dvärgar rent av. Det hade han tyckt varit fascinerande. Han har aldrig, som sagt, han har aldrig dödat någon före det där första troget som han slog ihjäl. Dock så tyckte han det gick rätt bra. Han tvekade inte. Han bara klöv skallen på den. Och det hade funkat bra. Den hade ju dött. Han hade klarat det. Vilket bevisligen var bättre än vad han lyckades med på sina mattelektioner. Han hade aldrig klarat något sånt. Så han tänkte kanske skulle jag börja döda för länge sedan. Ska börja döda fler. Börja döda mer och mer. Ja, det är bäst att inte överanalysera det, tänkte han också. Nu går jag och lämnar in mina uppdrag. Så får jag kanske en hjälm eller något sånt trevligt. Han hade visserligen hört att de inte delade ut hjälmar till folk som var så låg nivå som han. Så han höll inte sitt hopp alldeles för högt.
Han lämnade in Hanschen och Heidsen och fick en ny nivå tilldelad. Han var nöjd. Alltså, tar du grunden? Jag har här dina bevis för att... Nej, vad var det? Just det. Vad fan var den här questen så jag kan rollspela lite? Just det, artefakten. Ja. Jag har här dina artefakter, min gode herre, sa han med ett elakt flin. Grunden missförstod helt och sa, creep jävel. Ta den här jävla tröjan och stick. Skruga Knak förstod inte socialiteten, men han brydde sig inte. Han hade fått en ny fin väst, och nu ville Jonas snacka med honom igen, för han behövde väl hjälp med någon jävla skit. Okej, jag ska gå bort till Norsk Camp och snacka med honom, men jag bryr mig inte hur det går nu. Han hade en ny fin bröstplatta i alla fall, och han skulle se till att ta på sig den. Den han hade nu var började bli lite kylig. Han hade ljugit tidigare om att hans armar tålde kyla. Han var lite av en lugnare, men han brydde sig inte riktigt om vad folk tyckte om honom. Så han sa gärna saker bara för att det var kul. Han hade lite märklig humor kanske. Och så bytte han tröja. Han gillade hur den gick ihop med hans brallor och hur han var plötsligt väldigt mörkblå, grå, lila-aktig. Passade hans skägg och hårfärg. Han gillade det. Nu stabiliserade han iväg stolt mot det nya stället där han skulle få lite nya uppdrag, hoppades han. Mäktig som få, Trogsen undvek honom. Han bara sprang förbi. Nu jävlar snackar vi, tänkte han för sig själv. Nu jävlar, jag hoppas få döda något. Det var lätt, så det gillar jag. Ah, Grelin! Vill du tala med mig en stund? Grelin sa genast nej, men insåg att han hade kommit med uppdraget. Skruvknar fick också en quest från Felix någonting och Apprentice Soren. Felix Windelbolt, tror jag. Skruvknar gav sig av väldigt glad i hågen över att äntligen få döda lite troll. Han såg dem. Det var sådana där skäbiga frosttrollar han har hört mycket om. De var inte en del av horderna, så han var inte extremt exalterad, men de var ändå fula. Han dödade den. Eller han höll på att döda den. Trollet stred emot. Gav upp en ärevördig strid. Men Skruglknak visste att han skulle gå segrande. Han gjorde det! Och gav sig vidare. 10 stycken skulle han döda. Och han visste att glädjen var stor. Ner med dig, hare. Han hette till och med hare. Frostman Trollwhelp. You will whelp and whelp, sa han. Och trollet såg funderingsamt ut tills han högg det i bröstet med sin yxa. Han plockade 5 koppar ur kalsongerna på trollet och gav sig vidare. Ja, snackade Skruglknak för sig själv medan han bashade ett trollskalle. Ja, du trivs nog med detta va, Skruglknak, sa han. Du trivs nog med att döda va? Jo, men det här blir jättebra. Och en kvinna! Nu jävlar snackar vi exotiskt som fan. Jag ska slå ihjäl. Skruglknak högg ner trollkvinnan. Plockade 2 koppar från hennes BH och stack vidare. Eller BH, jag borde säga tunika eller vad fan det heter. De hade inte sånt. Det här tribal folk. Skruglknak brydde sig inte. Vidare så dödade Skruglknak fler troll. Var det något annat han skulle göra här? Han skulle samla något åt Felix, det skulle han va? Ja, det skulle han nog, han hade glömt. Han bestämde sig för att gå undersöka. Han skulle också döda lite specialare. Trollwhelpare! Jag måste bara stå och snacka. Men Skruglknak kom till platsen. Bryr sig inte om att smyga dig. Bara gick rätt upp till trolljäveln och stirrade på henne. Plockade lite grejer. Det här påminner honom om hans gamla dagar som ung grabb i skolan. Han hade varit hatad och mobbad och ensam och han hade älskat det. Så där, ja, han hade tydligen fått all information han behövde från henne. Hon måste ju vara blind, tänkte Skruglknak. Kan ju inte, eller är jag så kort? De här trollen var rätt långa med tanke på att de ändå liksom, vad fan,
var bara äckliga troll. Så han hade hört att de andra raserna var långa. Förutom gnomer. Gnomer hade han träffat lite grann. Det var någon han gick i skolan, han inte tyckte om honom. Så kanske han går för långt fram till skolknapp. Grottan sa de ingenting om än. Tror jag stannar utanför en stund och dödar lite med troll. Är det bara jag eller har jag lagt på mer och mer accent på varje jävla ord jag säger? Ja, det här är kul. Hoppas ni njuter. Dö troll, dö! Jag ska visa er. Mitt äventyr har precis börjat. Yeah!